Ja, hej på er! Nu är jag tillbaka med del 2 i den här lilla miniserien. Del 1 så var det ju CAD och vi ritade ju då ett grytunderlägg. Och del 2 här nu så ska vi förbereda den där CAD-filen så att den passar i CNC-maskinen. Och i del 3 så kör vi ju CNC. Ja, grytunderlägget är ju det här. Det är ju så här det kommer att se ut. Det är lite konstigt att jag redan har ett innan jag har gjort färdigt det. Men så funkar det ju. Jag har ju gjort ett i förväg såklart. Och det där är ju ritat. Och då ska vi hämta hem det i programmet. Det programmet som jag kör med här heter Estelcam. Eller ja, det kanske uttalas med något annat. Det vet jag faktiskt inte. Men det ser ut så här i alla fall när man öppnat det. Och på arkiv här uppe kan man trycka öppna. Och så ska man hämta in filen. Och det är ju en fil som heter DXF. Så i CAD-programmet sparade jag ju ner filen med ändelsen DXF. Och då är det den där filen vi öppnar. Ska vi se här. Jag brukar ta en liten extra stund i min dator. Sådär. Och här har vi då det där som vi har ritat. Det här är ju grytunderlägget. Det är ju ganska likt det som ligger här på bordet, tänker jag. Programmet här nu har ju en massa olika funktioner och jag tänker bara visa ett par stycken. Det som behövs för att göra just den här bearbetningen. Man kan zooma med scrollhjulet. Man kan flytta i sidled med högermusknapp. Vi kan väl redan här nu prata om den där nollpunkten som ligger här nere. Och man kan flytta nollpunkten, men jag har inte riktigt förstått varför än så länge. Så att det tänker jag inte göra, utan den ligger nere i vänstra hörnet. Och det där återkommer jag till när jag ska sätta den här i CNC, för då blir det lite viktigt var nollpunkten ligger. I det här programmet här och nu spelar det faktiskt inte så stor roll. Men jag behåller kvar den där. Här uppe har vi en verktygslista. Och den ser lite olika ut beroende på vilka verktyg som ni har lagt in. Jag har de här verktygen, en del har väl bara kommit dit och några har jag själv lagt in då. Och de här verktygen är ju fräsar då. Och här borta har jag ju en fräs. En fräs är ju som ett borr kan man säga. Man kan borra rakt ner i materialet, men man kan också fräsa åt sidan. Så man kan borra ner i materialet här. Och så kan man fräsa runt så här då. Och de här finns ju naturligtvis i olika storlekar och former lite grann och så vidare. Det här är ett 6 mm fräsestål som man kan fräsa 32 mm djupt med. Det står på etiketten, men det är lite svårt att få med här på filmsnutten. Men jag väljer det här borta då. Jag har ett 6 mm stål här. Och det är det jag kommer att jobba med. Sen finns det en del andra siffror här borta. Inte just nu så intressanta. Det ska väl vara den här då. 3 mm. Det innebär att stålet kan köra 3 mm i taget ner i materialet. Den kör ner 3 mm, gör sitt jobb. Men vill man ha det djupare, till exempel 6 mm, då gör den inte alla 6 mm på en gång, utan den gör det i 2 svep då. Först 3 mm och sen 3 mm. Och så vidare då om man vill ha större djup än sådär. Och jag tycker inte ni ska köra mer än kanske 3-4 mm djupt i taget när man har ett sånt här vanligt stål. Ja, men nu ska vi börja här då. I den här filen, DXF-filen, så följer det inte med några djup. Det följer bara med X- och Y-koordinater. Det följer inte med hur djupt jag ska fräsa. Det får jag lägga till nu i det här programmet. Om vi börjar med den inre ringen här. Där vill jag göra ett hål. Jag vill ju ta bort det som är här. Så att jag tar hålverktyget. Och den kommer att skapa en bana på insidan av linjen. Den gröna linjen är ju den jag ritade i CADen. Och det röda här, det är 6 mm brett spår som den här stålet gör. Och så blir det lite över här i mitten. Vi ska prata vidare om den. Hur djupt skär den här? Jo, men den står här. Djupets verktyg. Verktygets djup. Här tänker jag fylla i 18 mm idag. Det är för att jag har en 16 mm plywoodskiva. Och så brukar jag alltid fräsa 2 mm djupare än själva materialet.
Det där är av lite olika anledningar såklart, och det kommer tillbaka lite där när vi pratar CNC. Så att jag ställer in den här på 18 mm. Och då gör den ett spår här. Först gör den 3 mm, sen gör den 3 till och sen 3 till och så vidare. Tills den kommer upp i sina 18 mm. Men när den har gjort det, då kommer den här biten här i mitten och bara flyga iväg. Då fräser den ju liksom bort den biten från själva plywoodskivan. Och då är det stor risk att saker och ting går sönder eller att ni får den på er. Så vi vill behålla kvar biten. Och det gör man här nere med tapphål. Och då ställer man in hur stora tappar man vill ha. Jag tycker att 5 mm är lagom. Och höjden brukar jag ha ungefär halva materialets höjd. Så har jag 16 mm plywood brukar jag köra 8 mm tapphöjd. Och så trycker jag på tappar. Och så klickar jag ut dem här. Och nu så kommer den inte att fräsa bort hela biten, utan de nedersta 8 mm kommer liksom de här träbitarna vara kvar. Sen får jag såga bort dem själv i efterhand sen. Det här gör att jag får ett fint hål och den här mittenbiten inte kommer att trilla iväg. Sen får jag slipa och såga lite själv. Men det där kommer ni att se sen när man kör det i CNC. Då är det dags för de här 3. Det är också hål, så jag trycker på hålverktyget. Markera där. Nu tar den ju bort nästan. Det blir lite kvar. Då kan jag tänka att jag fräser det också. Så här borta ställer jag in 18 mm djupt. Jag vill att de ska gå igenom. Jag har ju igenom. De här är ju rätt genom skivan. Så väljer jag 18 mm. Men istället för att köra tappar och lämna kvar den lilla biten så fräser jag bort den lilla biten. Och det gör man här nere. På den här funktionen. Då blir hela röd och då fräses alltihop bort. Så nu kommer maskinen att börja här någonstans och så kör den fram och tillbaka över hela 3 mm djupt. Sen 3 till, sen 3 till och så vidare. Tills hela är borta. Och då blir det ingen bit som kan flytta iväg. Det blir bara spån av alltihopa. Så gör man de andra med då. Jag väljer hål, markerar, säger att de ska vara 18 mm och väljer fräs bort alltihopa. Och så likadant på sista då. Sådär. Så nu har jag fräst här inne och så har jag fräst bort dem här. Och då har jag ju hela biten kvar. Jag har ju stoppat in i maskinen och stoppat in kanske en fyrkantig plywoodbit. Och så ska ju hela fräsas loss också då såklart. Så jag väljer del här och på del så fräser den på utsidan av linjen. Och då är det 6 mm stål såklart som är på utsidan av den gröna linjen. Hur djupt? Jo, jag skär 18 såklart. Och så vill jag inte att hela den här bara ska flyga iväg när den har fräst ända igenom de 16 mm. Så vill jag inte att den ska lossna. Så då sätter jag tappar. Och jag pillar dit 5 mm, 8 mm djupa, väljer tappar. Och så sätter jag ut tappar. Har jag lite större bitar så brukar jag köra 4 tappar. Har jag mindre som här inne brukar jag köra 2. Och de här tapparna sen de sågar man loss. Så det där är egentligen allt jag behöver göra. Jag kan spara ner den här nu så att vi inte sjabblar bort det. Spara projekt. Och jag brukar döpa dem så här. Först namnet och då står det ju underlägg. Sen så skriver jag max 18. Det innebär att jag kommer ha ställt in ett djup som är inte högre än 18 mm. Så när jag sitter där vid 18 och sen så undrar hur djupt jag skär. Och jag skär 18 djupt. Jag använder ett 6 mm stål, då brukar jag skriva det. Och materialet är 16 mm, då brukar jag skriva det. Så här står det nu. Namnet, underlägg, max 18 mm djupt. Stålet är 6 mm, materialet är 16. Jag sparar den där. Så, nu är den sparad. Nu kan vi granska om det här verkar funka. Jag kan trycka på granska här nere. Och så kan jag starta den här. Här kommer nu frässtålet. Det blir som en simulator. Så här åker mitt 6 mm frässtål ut i CNC:n och så börjar den att fräsa. Och om jag inte vill sitta där och vänta så kan jag snabba på tempot. Nu kör den många gånger i den där rutan där. Den kör ju 3 mm i taget och den ska ju köra 18. Och så kör den nästa då såklart. Och så kör den i mitten. Och så kör den borta. Och i mitten så lämnar den ju kvar en ring här.
Och så kör den yttervarvet. Några varv då, 3 mm i taget tills det blir 18. Och sen är den klar. Ja, verkar funka. Jag är nöjd. Och den här nu ska vi spara som en fil som vi ska kunna bära med oss till CNC. Så då sparar vi CNC-program. Och jag sparar den likadant då. Och så trycker jag spara. Nu har jag en programversion här som jag inte har betalt någon licens för, utan jag använder en sån här gratisversion. Och då är det siffror här nere. Nu står den på 68 sekunder. Så jag får vänta 68 sekunder innan den är färdig. Och för varje gång jag gör det här så lägger den på 1 sekund. Ja, de räknar väl naturligtvis med att till slut så köper jag nog mitt program för att jag inte vill vänta längre. Så att jag får väl klippa nu. Det är väl synd om ni ska behöva sitta där och vänta. Ja, nu börjar väl tiden så komma ner tillbaka där och den är strax färdig. Så där, nu är det egentligen klart. Det är det här jag behöver göra. Svårare än så är det inte om jag tänker göra en sån här enkel funktion som jag har visat här. Där jag ska skära alla sakerna lika djupt och jag ska bara skära runt och det är ingenting att fundera på. Jag skulle kunna visa en sak till som man kan kontrollera då, även om det oftast inte spelar någon roll. Det är vilken ordning det gör det här. Nu tror jag den började här nere och så gjorde den och så gjorde den i mitten och så den där och så sist här uppe. Men man kan få bestämma det där om man vill. Om man trycker på väljverktyget här och så klickar jag på den där. Då ser jag här nere att det står bearbetningsordning automatisk. Då gör den bara den där i den ordningen som den tycker är bäst. Och det kan ju vara en ordning som säger att den behöver köra minst sträcka till exempel och sådär. Och oftast lägger den då ytterkretsen sist. Vilket innebär att den biten lossnar från skivan. Det är det sista man gör. Och det känns ju rimligt. Men här skulle jag kunna få fylla i en siffra istället. Och då är det så att ju lägre siffror ju tidigare gör den. Och låter jag den fylla i siffrorna själv så blir det 10, 20, 30, 40 och sådär. Och så kan man klämma in någon emellan där. Och så kan jag bestämma i vilken ordning det var. Men i det här sammanhanget så tyckte inte jag det spelar någon roll i vilken ordning den ska göra det här. Jag ska visa en sak till. Den här filen som ska skickas med till CNC, vad den heter. Vi ska se om jag hittar den. Jag har ju varit här och så ska vi se om jag kan hitta den. Och då heter den ju underlägg här. Vi hade ju en DXF. Det var den som CAD-programmet sparade. Så att jag kunde öppna den i mitt CAM-program. Och så vi har den som är här som börjar på E där, Estelcam. Det är projektfilen. Och så har vi den som slutar på TAP. Den filen där som slutar på TAP. Det är den filen ni ska lägga på ett USB-minne. Och det är den filen ni ska ta med er bort till CNC-maskinen. Ja, jag behövde förtydliga det så att ni vet att det är TAP-filen ni ska ta med. Så att det där tror jag är hela. Jag kan inte komma på någonting annat. Alla de andra sakerna här borta får vi gå igenom i några andra filmklick. I det här fallet var det bara de här två. Del och hål som var de viktiga. Och jag la ju till de här tapparna. Och de här tapparna kommer jag se sen i CNC-filen eller i den programmet där jag visar det. Vad de här tapparna gör för någon nytta. Så att ja, lycka till med det här.